Fiskaren Reijo Karjalainen far ut i gryningen. Hans arbetsplats är Uleträsk, Finlands femte sjö. Här måste fiskenäten placeras långt ifrån varandra för att säkra en god fångst. En erfaren fiskare vet precis hur fisken beter sig. Där småfisken finns brukar de större fiskarna komma för att jaga. Direkt efter fångsten tappas fisken på blod och kyls ned med is. Fiskarna i Uleträsk arbetar nästan året runt. Gössäsongen når sin höjdpunkt under augusti till november. Under vintern fiskar man även gädda, sik och lake. Fiskarens arbetsdag fortsätter i hamnanläggningen, där fisken fileas. Målet är att kunna servera våra kunder en fiskprodukt av god kvalitet. Hätäle. Rejäl fisk från norr.